Ja, nu ska vi lämna allt om fondtorg och provisionssystem och vi ska gå in på vårt sista block här under dagen och då ska vi bara prata om hållbarhet från massa olika vinklar. Och det man kan säga när man pratar om hållbarhet är att det är ganska så krångligt egentligen. Det är många svåra begrepp, det är många regelverk och ni känner säkert till begrepp som SFDR, taxonomin, CSRD, men den stora frågan är ju egentligen hur hänger alla de här ihop? Och vill man förstå hur allt det här hänger ihop, då vill man självklart prata med Anna Laris, jurist på Fondbolagens förening, för hon har stenkoll på hur EUs hållbarhetsregelverk hänger ihop och vi ska få en liten genomgång. Stort tack Anna för att du är här med oss och vill ge oss den här genomgången. Tack själv. Så jag tänkte lämna ordet till dig. Ja, du satte ju ribban högt. Ja, men för er då som inte gnuggar EUs hållbarhetsregelverk varje dag så tänkte jag erbjuda en kort bakgrundsbeskrivning och kanske en liten sammanfattning om hur regelverket hänger ihop och kanske ibland hur det inte hänger ihop. Och jag tror vi ska få konkreta exempel lite senare från en senare talare om vad som händer när de inte hänger ihop. Så det här blir lite som en crash course kan vi säga. Vi börjar med en liten bakgrund och då börjar vi med EUs gröna giv. Och det är en politisk klimatstrategi som lanserades redan 2019. Det beaktar Parisavtalet och beaktar Agenda 2030. Där det övergripande syftet är egentligen att göra EU klimatneutralt till 2050. Det finns ju såklart massa delmål i det här, men det här är det övergripande syftet och det är också fastslaget i EUs nya klimatlag som trädde i kraft så sent som i somras. Det finns ett stort antal med delmål som ni ser här nere till vänster. Och det är så stort det här att med alla de här delmålen och lagstiftning som ska på plats så är det här nog ett utav de absolut största lagstiftningsprojekten någonsin. Och sådana brukar kosta lite. Kommissionen har tidigare uppgett att de beräknar att det kostar minst 1 biljon euro över en 10-årsperiod. Och de pengarna ska komma dels ifrån EUs budget och EUs system för handel med utsläppsrätter. Men det ska också komma från både offentlig och privat finansiering. Det finns också en mekanism för rättvis omställning, för det finns regioner inom EU där själva omställningen kommer att vara lite svårare och kräva lite mer. Så de ska få extra stöd. Men för att styra investeringar till sådant som kan bidra med att uppnå EUs gröna giv så lanserade kommissionen 2018 någonting som de kallades för en action plan for sustainable finance. Då syftet med den här action plan var egentligen trefalt. Dels var det att styra investeringar till sådant som är mer hållbart. Dels var det att se till att hållbarhetsrisker beaktas som standard. Och det tredje var att främja transparens och långsiktighet i marknaderna. Sedan dess har det kommit ytterligare initiativ. Senast i somras kom kommissionen med sitt Renewed Sustainable Finance Strategy. Så den här flodvågen av olika hållbarhetsinitiativ som vi ser på finansmarknaden, den är nog inte riktigt över ännu. Men så sustainable finance kan man säga, det är i det här sammanhanget, det större sammanhanget, det är mer ett medel än en målsättning i sig. Men om vi ska styra medel till hållbara investeringar så behövs ju en definition om vad som är hållbart. Och då har vi taxonomin. Och tanken är med taxonomin är att det ska vara ett uppslagsverk. Nu trycker jag på någonting här utan att mena det. Så, ska vi se. Jag har lagt mitt papper där. I alla fall är tanken med det när det är klart. Det är en bit kvar. När det är färdigt så ska taxonomin täcka både sociala frågor och miljöfrågor. Men man har börjat med det gröna och man har 6 stycken miljömål. Och för att bedöma om en investering är hållbar eller inte så behöver man gå ner på en ekonomisk aktivitet hos portföljbolaget. Dels så ska den aktiviteten då bidra till minst ett utav miljömålen.
Samtidigt får det inte skada någon av de andra miljömålen. Och det som ska också uppfylla vissa minimiskyddsåtgärder, bland annat ILO. Sen ska du uppfylla de här tekniska granskningskriterierna. Och de är extremt detaljerade, sektorsvis. Och de är väldigt svåra för medlemsstaterna att enas omkring. Det här är då så kallad nivå 2-reglering. Och det har ni säkert sett skriverier om, att man inte riktigt kan enas om vad som är hållbart jordbruk. Det har varit diskussion om kärnkraft och det är väldigt många områden. Så det här är ju då såklart inte riktigt klart ännu. Men om man uppfyller alla de här aktiviteterna, då är det taxonomigrönt, för att förenkla lite grann. Och vilka bolag är det då som ska rapportera detta? Jo, det är de bolagen som omfattas utav NFRD. Eller även Non-Financial Reporting Directive. Och det här direktivet omfattar de absolut största bolagen. Och det står det inte jättemånga. Men det pågår då förhandlingar att byta ut NFRD mot någonting som vi kallar CSRD. Corporate Sustainable Reporting Directive. Som tanken är här att få fånga fler bolag helt enkelt. På sikt är det helt enkelt, syftet är att kunna svara på frågan. Hur många procent av ett bolags verksamhet är förenligt med taxonomin? Men taxonomin påverkar även fondbolag och andra aktörer på finansmarknaden. Dels genom ändringar i det som vi kallar för SFDR eller disclosure-förordningen. Och dels genom hänvisningar i den här regleringen. SFDR kräver ju också en mängd information utav fondbolag. Dels på bolagsnivå och sen på produktnivå. På bolagsnivå så krävs information om huruvida fondbolaget beaktar negativa konsekvenser för hållbar utveckling. Det är egentligen frågan, hur påverkar investeringarna omvärlden? Men sen ska man även ha information om sin policy för hållbarhetsrisker. Och det är det andra perspektivet. Hur påverkar hållbarhetshändelser investeringens värde? Sen så kommer ju det här som vi har sett så mycket om och diskuterat så mycket tidigare om den här produktinformationen. Är fonden ljusgrön, mörkgrön eller kanske ingetdera? Informationen ska lämnas i förköpsinformationen, årsberättelsen och på hemsidan. Den ska vara standardiserad, det ska utvecklas en mall. Men den är inte riktigt klar ännu. Men någonting som händer redan vid årsskiftet nu, 1 januari 2022, då ska fondbolag ange hur många procent av fonden som är förenlig med taxonomin. Om vi går till nästa aktör i kedjan, så efter ändringar i MiFID så ska rådgivare i den här lämplighetsbedömningen beakta kundens hållbarhetspreferens. Och det kan till exempel vara en minimiprocent av taxonomihållbarhet eller en minimiprocent av SFDR hållbarhet som är en något vidare definition. Eller så kan det vara att man beaktar specifika negativa konsekvenser för hållbar utveckling. Och syftet här är att man då på sikt ska kunna bestämma vilken fond som passar för kundens hållbarhetspreferens. Sen har det även utvecklats verktyg för att ytterligare hjälpa till den här styrningen av investeringar mot hållbart. Bland annat så har vi EU Ecolabel, som är ju en märkning av finansiella produkter med en hög andel av hållbara investeringar. Vi har gröna obligationer, ett frivilligt ramverk där förhandlingarna precis nu har börjat. Och vi har EU Benchmarks. Där har det redan utvecklats två nya typer av benchmarks. Dels Climate Transition Benchmark och Paris Aligned Benchmark. Men en av de absolut största utmaningarna nu skulle jag säga är att fondbolagen redan från 1 januari då ska rapportera hur stor andel av fonden är taxonomihållbar. Och om ett år ungefär så ska de här rådgivarna börja beakta kundens hållbarhetspreferens. Men det stora problemet är att längst ner till vänster, portföljbolagen, data kommer att saknas. För att de behöver inte rapportera enligt taxonomin förrän 2023. Så vi har ju ett uppenbart glapp här som vi inte riktigt vet hur vi ska hantera. Så vi har en väldigt utmanande period framför oss skulle jag säga. Tack!